Hej, jag heter Johan. Jag tänkte göra en kort video som visar hur du kan använda kursplanering.se för att dela med dig av resurser till andra lärare. Saker som du har gjort som du tycker är värda att dela med sig av, som du vill dela med andra lärare eller elever för den delen. För det här är saker som alla kan komma åt. Jag har gjort en sån grej. Det är ett träd, en bild som visar det centrala innehållet i matte 1a och 1b. Jag tycker den här är användbar så jag vill ha den tillgänglig och även tillgänglig för andra. Då går jag till kursplanering.se. Så här. Jag loggar in. Det finns inloggningslänk här uppe om du inte redan har loggat in. När du loggar in så dyker den här grejen upp. Lägg till innehåll. Där finns något som heter resurs. Och här kan man då fylla i någonting. Kanske är det det enda valet du har beroende på vilket konto du har. Nu ska vi se. Träd som beskriver centralt innehåll. Okej, matte 1a och 1b inom parentes. Titeln beskriver ganska tydligt vad det är för någonting jag laddar upp. Typ av resurs. Här kan man välja lite olika saker. Det som är rimligast för mig är att välja en file upload. Det här är en fil jag laddar upp. Man kan välja länkar till videor och andra sådana här saker. Men fil, det blir bra. Välj fil. Matteträd.png. Öppna. Klart. Source. Det är vettigt att eller man måste till och med ange varifrån de grejer kommer. Så att det blir cred till rätt person. Så det här är jag själv som gjort. Jag heter Johan Falk så jag väljer mig själv här. Du får förslag när du börjar skriva här på saker som finns här tidigare. Beskrivning kan man lägga till om man tycker att det behövs för att förstå vad det är för någonting. En visuell presentation av centralt innehåll i matte 1a och 1b. Scrolla ner, här finns lite hjälptexter som är lite jobbiga att titta på för så vi hoppar över dem. Till slut så kan jag ange vilka nationella kurser det här hör till. Och då tänker jag säga att det här hör till matte 1a och 1b så jag väljer här först matematik. Och så väljer jag matte 1a. Lägg till. Tick, tick, tick säger jag. Och sen så säger jag också matematik 1b. Kom igen då. Det svarar lite dåligt, jag tror nätverket krånglar. Där, matematik 1b. Och sen kan jag lägga till nyckelord som gör det lättare att söka och hitta de här grejerna. Ska se. Centralt innehåll. Vet jag finns. Så jag får upp ett förslag här. Kanske kursplan. Kursplan. Jag separerar med kommatecken. Och sen visualisering. Fanns inte sen tidigare. Så det blir ett nytt nyckelord nu som man kan söka på. Det blir bra. Spara. Då överför den här filen ser det ut som. Dum, dum, dum. Kan jag låta den här gå i bakgrunden. Så går jag till startsidan så länge ska jag visa hur det ser ut här. Då kommer den här dyka upp så småningom på söksidan här. Så att jag kan söka. Säg på kursplan. Enter. Nu kommer det här trädet inte dyka upp än. Det var 10:e minut eller något sånt. Så uppdaterar sökresultaten här. Men här finns då saker som har att göra med kursplan. Ett antal träffar faktiskt. Man kan filtrera på nationella kurser. Man kan filtrera på nyckelord också. Man kanske filtrerar på grafräknare och så vidare. Så kan man liksom borra ner sig och förhoppningsvis hitta det material man tycker är användbart. Så, det är det. Det går att använda den här webbplatsen för att göra planeringar, kursplaneringar och sånt där också. Det tycker jag är jättebra, det sparar mig tid. Men om du bara är ute efter någonting och delar resurser med andra lärare så är det jättelätt att komma igång. Så testa gärna om du vill. Om du är nyfiken på det här så hör av dig till mig. Jag har en adress som är johan.falk@rudbeck.se. Det är min mailadress, hör av dig till mig så får du ett konto här. Och kan börja ladda upp saker. Den här kör betatestas heter det. Alltså, den är fortfarande under uppbyggnad, den här webbplatsen, så allting är inte helt putsat ännu. Men att lägga till resurser och söka grejer så där fungerar fint. Så, det är det. Hoppas det var givande och att du kan ha nytta av det här. Vi hörs och ses. Hej då!